Good morning, Anna. Good morning. Good morning, Anthony. Good morning. Good morning. خايف انا اوست خارج انا بفهم هذا شك عمره يسمي لا اوست بابا فت You said fruit. See if it Ett brödet också där du kan. Ser du, han kan äta brödet, men det gör han inte. Och jag fattar inte varför. Så
För att det betyder att ta bort osten. När vi kan äta hela. Inte du bara, du är bra på det. Här. Öppna. Hela. Inte bara osten. Så där skulle jag äta hela. Nej, allt. Vad är det ska äta? Du fick Anna. Hans ost. Du kan få. Jag har ätit. Ge en smån om du ska ge idioten lilla fina killen när man ger den handen. Då tar han bara ost. Det är inte så. Ät hela hjärta. Brodet är också gott. Varför inte? Nu efter det, okej?
Apple. Pa si sto probili. Mi sto trije. No, a testirano. Ja testirano. Ne. Ja ti te, ja sto te jo, ja ti te. Sve je antimon. Oktober te me. Hvala. Bolognese sotto. Three of them are absent. Three of them are absent. So, say, you don't need to have a strip. Or out of it. I'm sure, no? Also, you have not finished your hands like that. I love you. Anna. Anthony. Anna. Mama. Mama. Baba. Anna. Anna. Mama. Anthony. Mama. Baba. Hello. Hello. Tack. Din tur att till. Okay. Jag fixar den här åt dig.
Tack on, Anthony. Bye bye. I love you, Daddy. Bye bye. Anna. Anna. Anthony. Anna. Anthony. Hey, do. Nee, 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 nee. Stop. Stop. Bye bye.